Titta nu på ditt vänster bild. Torsten Bäst står i vägen. Och där har ni näven. Den är inte hård. Den är inte knuten. Men den går mot Torsten Bö. Och då tycker Elma att Torsten Bö filmar. Frågan är vad Nyberg tycker. Vad tycker du? Ja, jag tycker att han filmar. Jag tycker att han förstärker. Det är klart att Viktor M lägger upp bollen och han vill att det ska flytta sig. Han får inte stå där heller enligt regelboken. Sen är det en liten touch i ansiktet. Men jag tycker att det är en... För mig ser det ut som en rejäl förstärkning. Jag tycker att det räcker med ett gult kort. Man kan tänka sig att det kan vara gult kort på Torsten Bö för att han hindrar frisparken och gult kort på en. Där har ni dem. Och så tar han i vägen och där har ni den där lättare knuffen i ansiktet då. Det som är onödigt är ju att jag menar, Glenn Nyberg har ändå stannat spelet så att det finns ingen möjlighet för Viktor att sätta igång den där bollen snabbt. Och på det viset kan han ju egentligen vänta ut Torsten Bö. Men... Nu är det alltså, ni märker ju hur han Nyberg får också samtal med fjärdedomaren i kommunikationssystemet. Och ett gult kort på Viktor Elm. Eller ett rött i frågan. Vad gör han här nu domaren? Han tar till sig Viktor Elm och Torstein Bö. Kan vi ju rimligen förvänta oss. Här blir Viktor Elm bara. Och kortet är gult.